Visste ni att man kan diagnostisera Alzheimers sjukdom med ett vanligt blodprov? Det finns ju ett normalt åldrande med hjärnan där man blir kanske lite långsammare men också klokare. Men sen kan man ju drabbas av olika sjukdomar. Och en av de vanligaste sjukdomarna är just Alzheimers sjukdom, och den orsakar demens, hjärnsvikt. Mitt namn är Henrik Zetterberg och jag är professor i neurokemi, hjärnans kemi här vid Göteborgs universitet. Och även överläkare i klinisk kemi vid Sahlgrenska universitetssjukhuset. Och min forskning handlar om biomarkörer för hjärnsjukdomar. Och biomarkörer kan man undra vad det är för något. Och det är, i vårt fall så är det faktiskt vätskeanalyser av proteiner som läcker ut från nervceller som är sjuka. Och det kan också vara vätskeanalyser av proteiner som faller ut i hjärnvävnaden med olika typer av neurodegenerativa sjukdomar. Och det jag tänkte prata om idag är det senaste årets forskningsframsteg inom Alzheimers sjukdom. Och under 2020 så har det kommit fram en massa spännande nyheter. Både vad gäller hur man diagnostiserar sjukdomen och också kanske vad man kan göra för att behandla sjukdomen på ett mer effektivt sätt. Om vi börjar med Alzheimers sjukdom, vad det är för något, så är ju det en hjärnsjukdom. Det är vår vanligaste demensorsakande sjukdom. Och då kanske man ska börja prata lite om vad demens är för något också. Och demens, det kan man nästan översätta med hjärnsvikt. Det är ungefär som att vi brukar... vi har hjärnans funktioner som kan hjälpa oss att leva det liv vi vill leva. Att vi minns de saker vi behöver komma ihåg. Och att vi kan göra våra vanliga sysslor. Men om hjärnan är påverkad av sjukdom eller någonting annat så kan hjärnans funktion gå ner. Och till slut så kanske man får svikt på hjärnan så att den inte klarar av att hjälpa till med det man behöver få gjort under dagen. Och det är egentligen så definitionen på demens är. Hjärnsvikt så att hjärnan inte klarar av att göra de saker som den behöver kunna göra för att man ska leva sitt liv. Och vid Alzheimers sjukdom så har man en hjärnsvikt av en viss typ. Och det är närminnet som brukar börja svikta. Och närminnet sitter in i hjärnan djupt in. Om man går in i öronen lite grann inåt och uppåt, djupt in i hjärnan, så sitter det 2 stycken sjöhästformade strukturer som är ungefär som lillfingrarna i storlek. De sitter 2 stycken sådana på vardera sida av hjärnan. Hjärnan är ju, har ju liksom 2 halvor. Och där sitter de här sjöhästformade strukturerna. Och de kallas för hippocampus. Och där ska nya minnen snurra runt ett par varv innan man lagrar in dem i den grå hjärnsubstansen. Och vid Alzheimers sjukdom så har man proteinklumpar i hippocampus och även i det vi kallar för temporalloben, tinningsloben. Och de här proteinklumparna, de stör nervcellsnätverken och gör att de inte fungerar som de ska. Och proteinklumparna vet vi vad de består av nu. Det har vi vetat sedan 80-talet faktiskt. Då var det en australiensisk forskare som heter Colin Masters som renade upp sådana här klumpar och sekvenserade deras innehåll. Han kunde se att klumparna består av ett protein som heter betamyloid. Och det är ett litet protein, det har bara 42 aminosyror. Och man tänkte ett tag att det här kanske är ett onormalt protein. Har man proteinet så är man på väg att få Alzheimers sjukdom. Men bara några år efter den här upptäckten att de amyloida klumparna i hjärnan vid Alzheimers sjukdom består av betamyloid, så kunde man hitta att det här betamyloiden kommer från ett moderprotein som heter amyloidprekursorproteinet och som alla av oss gör. Det finns den görs i normal nervcellsmetabolism, nervcellsämnesomsättning. Och man tror att det har en viktig funktion faktiskt i hjärnan. Och det är att från det här moderproteinet, amyloidprekursorproteinet, så bildas betamyloiden och kommer ut i nervcellskopplingar. Och om nervcellskopplingarna inte är aktiva så kommer det ut lite mer av det här proteinet. Och då märks proteinet. Proteinet märker nervcellskopplingarna på ett sådant sätt att kroppen känner igen att de ska tas bort. Så det är ett protein som verkar vara viktigt för att vi ska ta bort synapser. Och då kan man undra, är det så bra då att ta bort synapser? Och synapser är ju nervcellskopplingarna. Synapser tänker man ofta att de behövs ju för att hjärnan ska fungera, att vi ska minnas och vi ska kunna... När vi lär oss nya saker så tänker man ofta att man får fler nervcellskopplingar. Men det är inte riktigt sant, utan det som händer när man lär sig nya grejer, det är att vissa nervcellskopplingar tas bort
och andra förstärks. Och det uppkommer ibland lite nya kopplingar också. Men den här balansen mellan att ta bort och bilda kopplingar, det är den som liksom är grunden för att vi lär oss saker. Och där tror jag att betamyloiden som bildar klumpar vid Alzheimers sjukdom har en viktig roll. Och då kommer vi också in lite på vad som händer vid Alzheimers sjukdom. För har man klumpar med betamyloid så kommer ju de hela tiden att signalera att nervcellskopplingen ska tas bort. Och då kommer kopplingarna försvinna runt klumparna och nervcellerna kommer att dö av runt de här klumparna. Och det tror man är grunden för varför Alzheimers sjukdom uppkommer och stör just minnesfunktionerna. Så de här klumparna består av ett protein som alla av oss bildar. Och vi tror då att det är viktigt när vi lär oss saker för att förstärka och ta bort synapser, det här proteinet. För att det ska fungera i hjärnan så måste ju proteinet komma ut, märka kopplingarna som ska tas bort på ett reglerat sätt. Och det sker då i den friska hjärnan. Men vid Alzheimers sjukdom så får man en ansamling, en patologisk, en sjukdomsalstrande ansamling av detta protein. Och där ligger liksom sjukdomens grundorsak, verkar det som. Och vi har lärt oss att mäta det här proteinet. Och vi kan mäta det både när det har bildat klumpar i hjärnan med en speciell hjärnavbildande teknik som heter amyloidpositronemissionstomografi. Och då ger man ett ämne, man injicerar ett ämne intravenöst i blodet så att det kommer ut i blodet, kommer upp i hjärnan, passerar blod-hjärnbarriären och binder starkt till de här klumparna. Och ämnet man injicerar binder specifikt till felväckat betamyloid i klumparna. Och det är också märkt med radioaktivitet. Och då lyser det i hjärnan där man har klumpar. Och det blir väldigt vackra bilder av detta. Men tekniken är ganska dyr och den finns inte på alla ställen. Så vår forskning har handlat ganska mycket om att utveckla tekniker för att mäta klumparna på ett enklare sätt. Och det vi gör är att vi mäter i ryggvätska. Och ryggvätska den kallas också för cerebrospinalvätska. Vissa kallar den för hjärnvätska också, men vi kallar den för ryggvätska för man tar prov på den från ryggslutet. Och det är en ganska enkel undersökning som heter lumbalpunktion. Där man låter försökspersonen eller patienten eller om det är en kontroll böja på ryggen kraftigt. Så mycket som möjligt ska man böja på ryggen. Och sen så smyger man in en tunn men ganska lång nål alldeles vid ryggslutet in i det vi kallar för lumbala säcken. Och där finns det ryggvätska. Och den här vätskan finns även uppe i hjärnan och även i hjärnans hålrum. Inte alla som medger att hjärnan har hålrum, men det är faktiskt så att jag har den. Och den här vätskan den kommunicerar fritt med den vätska som nervcellerna badar i. Och därför kommer nervcellssjukdomar att återspegla sig i vätskan. Och när man tar prov på den i ryggslutet så kommer det ut en vattenklar vätska där vi kan mäta till exempel betamyloid. Och har man klumpbildning i hjärnan av betamyloid som vid Alzheimers sjukdom, då kommer den lösliga koncentrationen av detta lilla och klibbiga protein att bli onormalt låg i den här ryggvätskan som man tar ut. Så det använder vi på minnesmottagningarna till exempel i Sverige. Så gör många av doktorerna en ryggvätskeundersökning. Så mäter vi betamyloid. Är den låg så talar det för att proteinet har fastnat upp i hjärnan. Och då har man den här klumpbildningssjukdomen. Så där har vi liksom kunnat lära oss att vi kan mäta klumpbildningen. Och då kan vi också titta på människor över tid. Förut kunde man bara titta i hjärnan efter döden förstås då. Och då kunde man inte säga så mycket när uppkommer Alzheimers sjukdom. Vad finns det för riskfaktorer för Alzheimers sjukdom? Och då, när vi nu kan mäta klumpbildningen så vet vi ju att finns det klumpbildning då är det Alzheimer på gång. Och då kommer ett väldigt viktigt forskningsresultat för i vår forskning har detta blivit extremt viktigt och det är också replikerat över hela världen i stort sett nu. Och det är alltså att klumpbildningen uppkommer 15 till 20 år innan man blir dement av Alzheimers sjukdom. Så det är alltså en klumpbildning som uppkommer i medelåldern. Den bygger på sig över tid. Nervcellsnätverken känner förstås av att det är sån här störande kopplingsborttagande signal från de här klumparna som ligger i vävnaden. Men försöker hela tiden att kompensera. För det är så nervcellsnätverk funkar. Förlorar man kopplingar som behövs så försöker hjärnan hela tiden att kompensera för det. Man kan göra jätteroliga experiment för att upptäcka såna här kompensatoriska förändringar. Men det är nyckeln till att vi funkar som människor. Det är även djuren funkar på det här viset förstås. Men
Eller andra djur ska jag säga. Människan är ju ett djur. I alla fall, så klumpbildningen pågår under 15-20 år. Och hjärnan kompenserar, man klarar av att fortsätta att leva sitt liv ungefär som vanligt. Men till slut så kommer det till en tröskel där det brakar ihop och då kommer demenssymptomen. Och då brukar det vara så att det börjar i den del av hjärnan som är som mest viktig för minnesinlagring. Och det är just hippocampus och temporalloben och lite associerade banor. Och det är därför som vid klassisk Alzheimers sjukdom så är det där som de symptomen är de typiska av Alzheimers sjukdom. Man kan få Alzheimer på andra ställen i hjärnan så att inte det blir närminnesfunktionssvikt som första symptom. Det finns en ganska ovanlig men väldigt intressant sjukdom som heter posterior kortikal atrofi. Och posterior betyder bak i hjärnan, kortikal att det är i den grå substansen och sen atrofi att det är där som nervcellerna atrofierar, försvinner. Och där finns det en kändis som fick den sjukdomen. Och ni får gärna, jag tycker ni ska googla på honom om ni blir intresserade av det här. Och det är Terry Pratchett, författaren Terry Pratchett. Och han märkte när han satt och skrev sina böcker att det var något fel på sitt seendet. Och han gick till ögonläkare och han försökte få ordning på sin syn. Det är synkortex, synbarken, där när synintrycken behandlas, de sitter bak till hjärnan. Och det visade sig på honom vara Alzheimer i nackloben, Alzheimer i synbanorna. Och sen är det typiska med Alzheimer att den börjar någonstans, sen sprider den sig. Och oftast då så börjar den i närminnesinlagringsstationerna och det är därför som nästan alla Alzheimer-patienter först får en närminnesstörning. Terry Pratchett fick då en synstörning som sen blev en riktig demenssjukdom där andra delar av hjärnan också bröts ner. Men han berättar väldigt fint om sin sjukdom och hur han ser på den. Och sådant. Och det blir viktigt för nu kan vi diagnostisera Alzheimers sjukdom i väldigt tidig fas med de här testerna jag berättar om. Och det vi har gjort är att vi har utvecklat blodtester för Alzheimers sjukdom. Och vi kan nu mäta betamyloid även i blodet, ett vanligt blodprov. Och där tror vi att det här kommer att vara väldigt viktigt för vårdcentralsläkare och sådant. Och det som har hänt alldeles nyss också nu är att den här betamyloiden som klumpar ihop sig. I många år så har vi vetat att den processen går att påverka i djurmodeller och även i människa. Man kan till exempel vaccinera mot betamyloidklumparna. Vaccinationer är ju hett nu med covid och allt sånt där. Men man kan också få kroppen att känna igen felväckat betamyloid i de här klumparna. Och det har visat sig vara lite farligt för då kan man få hjärninflammation om man har mycket klumpar och får en väldigt aktiv immunreaktion på det. Men man kan också ge upprenade antikroppar mot de här klumparna intravenöst en gång i månaden. Och då kommer de in i blodet, passerar blod-hjärnbarriären, binder till klumparna och aktiverar hjärnans städarceller som heter mikroglia. Så kan de hjälpa till att äta upp klumparna. Och här är det nu ett läkemedel som granskas just nu av den amerikanska läkemedelsmyndigheten som har visat sig ta bort klumpar. På 2 år kan man få människor att gå från att ha klumpar till att inte ha klumpar. Och då verkar hjärnfunktionen stabiliseras och kognitionen verkar bli bättre. Men striden just nu står i tolkningen av de här fas 3 stora kliniska prövningarna som har gjorts med det här nu. För man vet att betamyloidklumparna kan fås bort på det här viset. Men kliniker håller nu på att diskutera hur stor är egentligen den positiva effekten på hjärnans funktion. Och vissa säger att det blir som att om man har tidiga symptom på Alzheimers sjukdom och är med i en studie och får det här aktiva läkemedlet så ser det ut som att man kanske tjänar ungefär 2 år i oberoende liv. Och det är ganska mycket om man är 70, 75, 80. Och särskilt om man tänker att alternativet är att man skulle behöva ha hjälp och inte minst barnbarn. Och inte, ja. Så det är inte helt fel. Men sen tycker några att det här är en för liten effekt. Och vi får se nu om amerikanska läkemedelsmyndigheten godkänner det här läkemedlet så att man kan börja använda det i USA. Och den europeiska läkemedelsmyndigheten håller också på att granska detta läkemedel. Och det finns ett par till liknande läkemedel som kan vara lovande här. Och som det ser ut i forskningen nu så är det att man borde gå in med dem så tidigt som möjligt. Kanske innan man har symptom. Och då blir de här blodtesterna som vi har utvecklat viktiga. Så då skulle man, om det här visar sig att läkemedlet blir godkänt och att det kanske är ännu mer effektivt ju tidigt man startar med det.
Då kanske man kan tänka sig att man kan gå till sin vårdcentral om man är orolig över Alzheimers sjukdom. Alzheimer är lite ärftligt faktiskt. Så det, vet man om att det finns i släkten och det finns ett läkemedel man måste sätta in tidigt, så skulle man kunna tänka sig att gå till vårdcentralsdoktorn, göra lite koll på hjärnfunktionerna och även fundera lite på vad man kan göra för att förebygga att hjärnan degenererar av annan skäl. Det handlar om allmänt hälsosam livsstil. Och sen gå och kolla sina blodnivåer av beta-amyloid och ett annat protein som heter tau. Och om de börjar bli onormala skulle man kanske kunna börja med det här läkemedlet. Eller efter vidare utvärdering tror jag på en minnesmottagning. Så det är där vi hoppas att vi ska se spännande nyheter. Amerikanska läkemedelsmyndigheten har lovat att återkomma innan den 7 mars 2021. Det vill säga nu i vår med ett tummen upp eller tummen ner för den här ansökan. Om det blir tummen ner så måste man göra fler studier, för jag tror ändå att detta är en möjlig väg framåt för att råda bot på en del i alla fall av Alzheimer-problemet. Och då hoppas vi att just de här biomarkörerna eller blodtesterna för Alzheimer vi har utvecklat ska bli kliniskt relevanta och komma patienterna till gagn. Tack så mycket.